Elva, Elva. Tardi d'andare. Elva. Darvi Steve skulle skriva 3850 kronor. 3850 kronor. Det är jag. Men skrev fel. Siffrorna 3 och 5 bytte plats med varandra. Så det blev så här. 8, 3, 0. De bytte med varandra. Hur mycket större blev köpet? Så vi har 5830. Subtraherar vi med 3850. Så har vi 0 där. Vi har 8. Vi måste låna 10. Så har vi 13. Och den här blev 7. Så vi måste låna igen. Här har vi 9. Låna 10 igen. Och det här blev 4. Så vi måste ha 1980 kronor. Blev det dyrare eller större? Och jag hoppas att du kan subtrahera, att du har lärt dig i grundskolan. Så jag har inte gått igenom så riktigt det här nu, därför att jag antar att du är duktig redan att subtrahera.